snabbast ut på plattan. Det är Rickard Karlsson som får ner en kanota. Bra sen är det väl Pontus Björk. Ja, han flyter ut lite grann över krönet, men så kommer han på tillbakavägen. Ja visst, det är Pontus Björk som tar den andra platsen. Vi ser det här fortfarande draget Karlsson ifrån FK Speed och i ledningen. Som kommer från en seger i Botkyrka förra lördagen. Så han har tempot upp i kroppen, Rickard Karlsson. Då hade han ju tre klockrena hitseger och han har finalen också den. Nu är han i täten här med sin 60. Men Björken är precis i bakfasen nu, sen är det lite lugnt att peka den på återigen igen. Rickard Karlsson har fortfarande i ledningen med Björken på andra plats. Vi ser man kan rycka på, så det blir fight om där två emellan. Inte mycket för skillnad nu. Sen på tredje har vi då Pekka Lund igen. På fjärde plats har vi nummer 62. Sen på Simon där, sist har vi nummer Marcus Svärd. Rickard Karlsson före Pontus Björk. Pontus Björk då som jobbar där på andra platsen. Rickard Karlsson håller fortfarande ledningen med sin 1600, men Björken är precis i bakhasorna nu. Det är lite fight ner för backen där, fortfarande draget i ledningen. Ska vi se om Pontus Björk då som letar lucka med sin Saab. Checka upp hela försprången, försöker där attackera, men det kommer inte gå. Han har bättre spår där, Rickard Karlsson på, och så kommer han igen här och Pontus Björk. Försöker att flytta bort från den här lyckas inte. Har du dragit blåsat i ledningen? Har du kommit ut? Härligt fight att skåda de där två emellan när du kommer ner. Skönt när det blir lite folkligt fight också. Så det blir sådär uppdragna hit. Här kommer de, bryter de på dem. Nästan sida vid sida. Pontus Björk försöker, kommer inte förbi. Draget Karlsson håller på kvar till ledningen. Han kommer ner på backen då. Fortfarande draget till ledningen. Pontus Björk då precis i bakhasorna. Det här är en härlig folkligt fight. När de kommer här borta i Björkdungen då. Så trycker de på så mycket det går. Rickard Karlsson, Pontus Björk som letar lucka hela tiden. Men finns ingen ställe. Täpper till. Perfekt gör han. Draget Karlsson är framme i ledningen. Med sig 1600. Björken bakom avvaktar. Försöker du leta lucka någonstans då. Men det är fortfarande draget som håller ledningen med 1600. Och Pontus Björk precis tillbaka hela tiden. En härlig fight hela vägen här mot Malmö. Här kommer han. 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 På tredje kommer Marcus Svärd som körde upp till rejält. Och på fjärde kom Pekka Lundsten.